Välkomna. Då ska vi skifta fokus från Jekyll och Vagrant och Vagrant SSH och Vagrant App ett litet tag. Jag ska befria er från det. Vi vet att det har varit ganska kämpigt med den här Vagrant-maskinen, och det är ju hela poängen med Vagrant är ju att det ska vara lätt och smidigt, så att man slipper brottas med verktygen utan kan fokusera på koden då. Nu har det kanske blivit lite tvärtom i den här första uppgiften för många då. Det är viktigt att ni kommer igång. Kommer ni inte igång, har ni strul med någonting, så ta det direkt. Vi hade handledning här i förmiddags, vi kör en handledning imorgon också. Så se till verkligen att ni kommer igång och kan fokusera på det som uppgiften egentligen handlar om. Jag kan väl då, som jag har lugnat er med tidigare, säga att maskinerna som ni kommer fortsätta använda Vagrant i resten av kursen. En Vagrant-maskin för varje examinationsuppgift plus en Vagrant-maskin för övningsuppgifterna. De har vi ju kört tidigare här i höst för Växjö-studenterna utan några problem. Så att förhoppningsvis är det ett gott tecken. Den här som ni har använt, den körde vi utan problem för ett år sedan. Men tyvärr så mitt här nu så verkar det som att vissa paket har uppdaterats och sådär som har ställt till det lite. Men det är vi har inte Ruby och de här grejerna som har ställt till, det har vi inte i de maskinerna ni kommer att använda sen. Så förhoppningsvis kommer det gå lite smidigare. Okej, jag sa att vi ska skifta fokus, och nu ska vi skifta fokus. Vi ska fortsätta på det här med att koda JavaScript i webbläsaren. Förra veckan pratade jag ganska mycket om webbläsaren som sådan. Nu släpper vi det. Nu tittar vi mer specifikt på rakt upp och ner hur liksom får vi våra JavaScript att interagera med innehållet på webbsidorna. Egentligen det som är kärnan i den här kursen. Man kan säga att den här föreläsningen idag, det är nog den viktigaste föreläsningen i den här kursen. Det är liksom nyckeln till i princip alla uppgifter ni kommer göra här. Och den är döpt DOM and Events. Och DOM, Document Object Model, det är det API som vi har för att arbeta mot dokumentet, mot HTML, CSS, och events är händelser som kan inträffa. Ni kommer att märka att mycket av det ni gör är att reagera på händelser som inträffar i webbläsaren. Användaren klickar på en knapp eller försöker skicka ett formulär med data eller skriver på tangentbordet. Det är saker vi behöver kunna reagera på med kod och interagera då gentemot webbsidan med. Så före rasten kör vi dem. Och efter rasten kör vi event, så vi delar upp det på det sättet. Tittar vi mer specifikt på det här, så alltså domen handlar väldigt, väldigt mycket om att bara interagera med HTML-element på sidan. Det är liksom det som blir JavaScripts roll på något sätt. Vi sa ju det här att vi delar upp det i struktur, presentation och behavior. Det tappade svenska ordet bara för det. Behavior. alltså vi har delat upp det på det sättet. Så hela grejen med JavaScript här är att vi ska försöka då påverka och ändra saker och ting. Typexempel är ju att ni har ett formulär. Och i det här formuläret så vill ni fylla i ett namn. Och det kan vara ett användarnamn. Om det här användarnamnet redan finns i den här applikationen så ska det lysa rött, och finns det inte ska det lysa grönt. Här handlar det just om att kunna manipulera den här liksom inputfältet som finns. Att kunna ändra färgen på det, att kunna reagera på varenda tangentbordstryckning som användaren skriver och utifrån det presentera information till användaren. Så att det handlar om att dynamiskt hela tiden påverka innehållet på sidan, och det är det vi ska jobba med domen. Event var mer det här jag sa då, att det handlar om att själva händelserna som användaren kan trigga eller som kan triggas i webbläsaren. Okej, vi går rakt på sak, för vi har rätt mycket att gå igenom. Det här är en visuell representation av domen. Domen på svenska, domen, jag säger domen. Har ni gått igenom den här typen av trädstrukturer när ni läst HTML och CSS, eller har ni sett det mer som kod, eller har ni presenterat också som en trädstruktur? Nej,
Men vi kan ju titta, ni är alla bekanta med, om vi tittar på koden här till höger, så ser vi ju, det är en vanlig HTML-dokument. Det är lite fult, jag har glömt doctype, jag har glömt lite metataggar och lite sånt här. Men det är ändå ett ganska strippat HTML-dokument. Det här dokumentet kan vi beskriva grafiskt på det sätt som vi har till vänster. Som en trädstruktur. Att vi överst i den här trädstrukturen så har vi HTML-elementet. HTML-elementet omfamnar alla andra element, så allting här är barn på något sätt till HTML-elementet. HTML-elementet innehåller en head-on-body. Och bodyn i sin tur innehåller en H1, en P och så vidare, och så bara går det här neråt. Det här är en visuell representation och det är det som kallas DOM-en helt enkelt. The Document Object Model. Det här är vad man då säger, det är webbläsarens API. Och ett API är någonting som vi som utvecklare kan jobba mot. Vi har något liksom gränssnitt att jobba mot rent programmatiskt när vi kodar. Och DOM-en är det API vi har att förhålla oss till när vi kodar emot webbläsaren. Så det är ett extremt viktigt API när det kommer till webbläsaren. Vad vi också kan notera på den här bilden, det är att jag har färgat vissa saker. Okej, vi har den här översta dokument här. Och HTML-elementet är inte det översta i den här trädstrukturen, utan överst har vi dokument. Alltså det är själva dokumentet. Men vi vet ju att utanför HTML här så finns det lite prylar, va? Det finns någon doctype, det kan ligga lite kommentarer och sådär. Ofta ser vi HTML-elementet som rotelementet, men det finns i domen någonting över och det är dokument. Ett objekt, ett dokumentobjekt. De gula boxarna här illustrerat är då element på sidan, HTML-element, p-taggar, h-taggar, alltså element som ni känner dem, HTML-element. Och de blåa här är textelement som vi kan titta, jag har en bild här med, för det finns fler element när man pratar om domen. Det finns kommentarselement och jag har skrivit punkt, punkt, punkt här nere, det finns massvis med fler, men de här fyra och specifikt kanske de översta två är de vi kanske mest behöver tänka på. Att vi har elementobjekt och vi har textobjekt. Rent programmatiskt, om vi vill, så kan vi titta på om när vi får ett objekt. Så kan vi titta, aha, är det här, har det ett värde 1, 3, 8 eller 9? Alltså vi kan göra särskiljningar och få reda på om det här är ett textobjekt eller det är ett elementobjekt eller en elementnod. Nu kanske vi inte behöver göra det så speciellt mycket i början, men det kan vara bra att veta att de här nodtyperna här, de finns definierade. Men om vi går tillbaka till den här, så sa jag att det är ganska självklart när vi tittar på H1 till exempel, så ser vi att H1 här uppe, incident report, den har text i sig, incident report. Och den här A-taggen, last report, har också en text inuti sig. Och titlen har en text inuti sig, de har textnoder. Det som är lurigt med den här modellen, det är det vi inte ser. För det här är en förenkling av domen, den ser inte ut så här egentligen. Är det någon som kan säga mig vad som saknas genom att bara titta på den här? Är det någon som ser vad som saknas? Är allting på plats? Om vi bara tittar på den här bilden till höger. Finns allting som finns till höger, finns det på något sätt representerat till vänster? Ja, man skulle kunna säga att nej, men de här attributen här, href och source, de finns ju inte. Nej, och det är sant. Men de kan vi se som att de är inbäddade i de här objekten, i de gula objekten. Men det saknas faktiskt en sak till. Och det är en sak som har ställt till det för webbutvecklare i många tider. ID:n, ja, samma sak, det är också element liksom, så att, eller attribut. Alltså ID-text. Ah, du tänker så, ja. De blåa rutorna, det ser ut som ID-text för att man är van vid att hashtecknet är det definierat ID. Ja, nej. Det här är bara ett sätt som man brukar skriva textnoder på. Så blanda inte ihop det med ID som i CSS-sidan, även om jag förstår varför man tänker på det.
Utan det här är bara en grafisk representation utav att H1 här har en text i sig på något sätt. Problemet är de textnoderna som ni inte ser här. Här finns jättemycket textnoder. Mellan HTML och head här till exempel. Vad finns det där? Finns det någonting där? Ja, kuggfråga. Ja, vad finns där då? Ja, det finns en radbrytning, va? För när ni har suttit och kodat här, ni tryckt enter efter HTML. Sen finns det tabtecken här eller två mellanslag eller någonting, va? Det är text. Så här finns alltså fullt med textnoder. Så går vi fram lite och tittar så ser det egentligen ut så här, det här dokumentet. Vi ser, den har tryckt in backslash n, backslash t, backslash n, backslash t. Överallt där ni som utvecklare har tryckt enter eller gjort en tabbrytning. Och för att representera det här på ett korrekt sätt så måste vi även ha med de här så kallade tomma textnoderna i den här representationen, vilket gör den här grafen lite mer komplicerad. Då får vi komma ihåg vår historia igen. Internet Explorer och Netscape höll på. Microsoft har alltid tyckt att de har varit lite kluriga så här när de tycker att ja, de där textnoderna och de tomma textnoderna, de är ju inte viktiga. Vi skiter i dem. Så att går vi tillbaks så som Microsofts representation av domen ut på det där sättet. Och alla andra webbläsare och standarden ser ut på det där sättet. Så var man webbutvecklare här 2000 så kunde man liksom inte ge sig på att de här domträden såg likadana ut. De såg olika ut om man satt i Internet Explorer eller om man satt i Netscape. En sak man var tvungen att hela tiden kompensera för när man kodade. Att vara beredd på att till exempel skulle man kunna fråga sig hur många barn, hur många direkta barn har HTML-noden? Vad skulle ni svara på den frågan? Och då räknar jag barn, då räknar jag bara första nivån här. Är rätt svar 5 eller är rätt svar 2? Ja, det beror på vilken webbläsare man satt i. Internet Explorer sa 2, alla andra sa 5. Tack och lov så är vi av med Internet Explorer och de versionerna av Internet Explorer där det här var ett problem. Nu följer alla standarden så att alla skulle säga 5 idag på den frågan då. Men ni kommer säkert stöta på kod som ni tycker verkar onödigt komplicerad där man gör ett test liksom om det finns tomma textnoder och då undrar ni varför det är och sådär. Och det är sådana saker som härrör från det här en gång i tiden. Är ni med på den bilden? Den grafiska representationen, den är ganska viktig. För alltså, hela den här föreläsningen egentligen går ut på, eller allting vi kommer göra nu går ut på att vi behöver manipulera det här trädet. Tänker att i bodyn så finns det en lista. Det är inte en helt omöjlig uppgift att ni ska kanske lägga till element i den här listan. Lägga till nya listelement allt eftersom de kommer till. Eller användaren skriver i någon ruta. Ska jag inte do-lista eller vad det kan tänkas vara. Då behöver ni kunna skjuta in och modifiera de här elementen. Och det är det vi ska göra nu. Det första vi behöver göra. Det är att göra något som heter traversing eller travestering. Eller kunna navigera, vandra i den här trädstrukturen. Om jag backar ett steg så kan det vara som så att vi har en referens till body. Men vi behöver en referens till den sista p-elementet. Bland deras barn. Vi behöver alltså kunna ta oss från bodyn ner till p här med hjälp av kod. Behöver kunna välja ut det här p-elementet till exempel för att göra någonting. Då har vi ett antal egenskaper på våra noder. Så att när ni har fått tag i en nod, jag kommer att visa hur vi tar tag i noder sen, men tänk er att ni har en referens till en nod i JavaScript och sen vill ni få reda på någon barnet till den här noden eller föräldern till den här noden, då använder ni de här egenskaperna som jag har skrivit här. Okej, vi tänker oss att vi har den här mittennoden, vi har en referens till den mittennoden. För att ta sig upp här till föräldern, till den ovanliggande noden, så skriver vi .parentNode och så kommer vi dit. Och är vi där uppe
och vill gå till någon av barnen så kan vi till exempel skriva first element child eller first child, jag kommer till skillnaden på dem, så kommer vi ner hit. Om vi är här uppe kan vi skriva last child eller last element child, så kommer vi ner hit. Vi har något som heter previous element sibling och next element sibling för att vandra mellan siblings, alltså vandra mellan syskonen om vi har en lista med. Här kan vara listelement som ligger på samma nivå i domstrukturen och vi vill gå igenom alla dem, lista igenom alla dem och göra någonting med samtliga till exempel. Det finns någonting, alla noder som har barn har någonting som heter child nodes, så barnnoder. De presenteras som en nodlista, ni kan tänka på det som en array ungefär. Alltså de här elementen kan vi få till oss som en array av element. Nodlista av element, det är inte en array men det kommer jag också till. Skillnaden då mellan ni sett står last child och last element child. Det känns ju mycket lättare att skriva last child. Men last child, den var i standarden från början. Och standarden förhåller sig till den där bilden. Så är vi på body och skriver last child, vad kommer vi att få då för resultat? Om vi befinner oss på body och så skriver vi last child. Förslag. En radbrytning, vi får den där. Varför det är den sista barnet? Vill ni ha den tror ni? Vill ni ha referensen till den? Troligtvis inte va? Ni är väl intresserade av det sista faktiska elementet här. Och därför har den här tillkommit då last element child. Så last element child ger er det sista elementet, inte det sista liksom textnoden till exempel om det finns en sån. Så den sorterar bort tomma textnoder från det här. I praktiken kommer ni nog alltid använda last element child, first element child, previous element sibling och next element sibling. Det finns next sibling och previous sibling också, men som sagt, de vill ni nog inte använda för det blir så osäkert vad ni får. Det beror på hur utvecklarna har skrivit koden helt enkelt. Vi vill ju att ni skriver koden så här, eller hur? Vi har ju bett er att indentera er kod och skriva koden snyggt och prydligt. Vi vill inte att ni skriver er HTML-kod på en och samma rad, va? Även om det i det här fallet skulle underlätta om ni gjorde det, för då hade ni inte fått alla de här tomma radbrytningarna. Men vi vill fortfarande att ni skriver enkel och snygg kod. Då måste vi å andra sidan kompensera så att vi inte råkar ut för problem i det här fallet. Okej. Okay. Då så ska vi se. Det första vi ska göra det är att vi måste få reda på, få tag i en nod. Det här kan ni ni kan jämföra detta rakt upp och ner med CSS. Ni har exakt samma case när ni jobbar i CSS. Att det första ni måste göra det är liksom att få reda på vad är det jag vill påverka. Jag vill påverka den här H1:an eller jag vill påverka den här paragrafen på sidan eller vad det kan tänkas vara. Så ni skriver en selektor i CSS, eller hur? Ni skriver någon selektor och sen så när ni har skrivit selektorn så talar ni om vad vill jag göra med det här jag har fått tag i nu då. Det funkar på samma sätt i JavaScript. Men vi har ett mer programmeringslikt API. Vi skriver inte på samma sätt som i CSS eftersom vi skriver JavaScript-kod här nu då. Och vi har tre stycken klassiska funktioner. GetElementById, GetElementsByTagName och get elements by class name. Så de tre är tre klassiska funktioner som har funnits med länge och som används väldigt, väldigt mycket. Jag kommer strax att visa att ni inte behöver bry er om de här om ni inte vill. Men jag vill visa dem för er eftersom de dyker upp precis överallt eftersom de är så vanligt använda. Man hör på namnen vad de gör. V3C är ganska bra på att ta fram långa namn för saker och ting. Funktionsnamn. Å andra sidan är de väldigt beskrivande så att det är bara jobbigt när man ska koda mycket att de är så långa hela tiden. Men de är beskrivande. Här ser vi då ett rakt upp och ner exempel på att ta tag i en div-tagg på sidan.
vi vet inte att det är en div-tagg mer än för att jag har skrivit main div. Jag har namngett den på ett sätt som vi gör att vi kan misstänka att det är en div-tagg. Men vi använder getElementById. Så vi letar upp ett element på sidan vars id är main. Och här kommer det in som vi sa, att ja, ni anger ju idn på era element till exempel. Då kan vi få tag i de här elementen genom att skriva getElementById. Hur många idn får man ha som är likadana på i ett och samma dokument? Ett. Ni får bara ha ett id, va? Som är identiskt med ett annat. Ni får inte ha två main idn. I JavaScript eller i CSS spelar det inte så stor roll, för ni kan få det att funka ändå i HTML och CSS. Men här blir det jätteviktigt. För den här kommer bara ge en tillbaka. Och då får ni, om ni har flera som heter main, så får man ju börja fundera på, är det den första eller den sista som man får tillbaka? Ja, då får ni börja testa er fram. Och det är inte säkert det är samma i alla webbläsare. Ja, lite knepigt. Så alltid bara ett id. Classes däremot, CSS-klasser, det kan ni ju sätta hur många som helst på era element. Och det kan ni hämta genom att använda den här getElementsByClassName. Observera att de två senare här så står det elements med ett s. Alltså vi får en array-lik typ tillbaka. Det är en nodlista, men vi får flera tillbaka. Vi får inte bara en tillbaka. Har ni bara ett element som har satt en viss klass, ja, då får ni en array innehållande ett element då. Men s:en här indikerar att ni får flera tillbaka. Och ni kan se exempel på det här nere också. P-taggarna här, getElementsByTagName p. Okej. Okay. Det betyder alltså hämta alla taggar som är av typen p, eller alla element av typen p. Och sen väljer jag att logga här då längden på den här listan. Då får jag alltså reda på hur många p-taggar fanns det i vårt dokument. Samma sak på den här. Hur många element hade klassen post satt? Så loggar jag det. Så bara för att visa att det här blir en lista. Som sagt, de här används jättemycket. Ni kommer att se dem i mycket kod som ni läser i många exempel. Mycket dokumentation. Så de är jättebra att känna till. Men ni behöver inte använda dem om ni inte vill. Det finns ett, nu får jag nog börja säga nyare inom citationstecken, men jag har undervisat det här så jäkla länge. Så att de var nya för mig för 7 år sedan eller något sånt där när de kom. Men de är kanske inte så nya längre. Men det är någonting som heter Selectors API som har kommit i och med HTML5 främst kan man väl säga. Selectors API. Och det... Det gör att ni nu kan skriva selektorer i JavaScript på samma sätt som ni gör i CSS. Så kan ni skriva selektorer i CSS så kan ni skriva numera då selektorer i JavaScript. Hand upp, vilka har använt jQuery? Någon, säkert några på distans också. Har ni använt jQuery så har ni säkert använt jQuery till just det här. För det var en jätteselling point för jQuery när det kom för ett antal år sedan. När det här inte fanns i webbläsaren. Men nu behöver vi inte använda jQuery för det här. Ni kan titta på exemplen här nere så tror jag att det blir ganska tydligt. Va? Inom, ni använder den här document.querySelector. Vi talar helt enkelt om, kör querySelectorn på hela vårt dokument. Och det glömde jag säga innan. Document här är inbyggt i webbläsaren. Det finns som en global, ett globalt objekt i webbläsaren. Och det där dokument här, det motsvarar då om vi backar, det motsvarar det här översta objektet vi har. Så när ni skriver document.någonting så indikerar det att sök i vårt dokument eller gör någonting på hela vårt dokument. Så går vi fram hit så betyder det här helt enkelt document. Betyder okej, sök efter någonting i vårt dokument, och skriver ni .querySelector då så okej. Vi kör selektorer mot hela vårt dokument och så får vi se vad vi hittar. I det här fallet, query selector, och så skriver vi hash main. Betyder ju leta upp ett element som har id main. Så det är ett annat sätt att skriva document get element by id på. Men fördelen här är att ni kan skriva vilka CSS-selektorer ni vill här. På samma sätt som ni är vana vid i CSS. Ni kan använda alla de här syskon-selektorerna och
attributselektorer, vad det kan må vara då, alltså kan ni använda dem här i, ja, attributselektorer vet jag inte. Ja, och ni kan filtrera på attribut till exempel på samma sätt som man kan i CSS. Här, bara ett enkelt sätt att få alla p-taggar på sidan. Observera att istället för att skriva query selector så skriver jag query selector all. Så när ni skriver all så förväntar ni ett resultat med flera tillbaka. Utelämnar ni all så får ni alltid ett resultat. Så main div blir en nod medan p-tags blir en lista av noder. Men selectors API, om det är något ni ska kunna för att kunna välja ut saker på sidan, så är det selectors API. Och förhoppningsvis så kan ni redan CSS-selektorerna sedan förra kursen då. Så att här kan ni kombinera de två. Och kan ni inte CSS-selektorerna så är det hög tid att lära sig nu, märker ni, för att det kommer ni att använda en hel del. Då ska jag prata om den här nodlistan. Här, när vi kör let p-tags equals document.querySelectorAll p. När ni kör den så får ni en lista tillbaka med noder. Säg att det finns 20 p-taggar på sidan. Och ni skriver sådär, då kommer ni att få en lista med 20 element tillbaka. 20 stycken p-element liksom, i en lista. I den ordning som de påträffas i dokumentet, där det första i listan är det första p-taggen som finns i det här trädet. Den sista är den, i listan är det också den sista som finns i dokumentet. Jag sa att det är ingen array. Jag sa att det är en nodlista. Och det här är lite dumt. För ni vet att på en array så har ni metoder som for each, map, filter, reduce, de här iteratorfunktionerna va, som man kan nyttja på lite kluriga sätt om man vill filtrera ut saker och sådär. Men eftersom det här är en nodlista och inte är en array så har vi inte tillgång till de funktionerna. Vi har inte tillgång till de iteratorfunktionerna. Det är helt enkelt som så, om vi tittar på den översta raden här, att nodlistans prototyp är inte samma sak som en arrays prototyp. De ärver inte varandra på något sätt, eller de delar inte prototypkedja på något sätt. Och det är arrayens prototyp som de här for each och så vidare finns. Så när ni får ut en sån här lista, den fungerar som en array. Ni kan skriva brackets 0 så får ni ut det nollte elementet. Eller, ja, ni kan jobba med den precis som en array. Ni kan skriva en for loop och iterera i och liksom få öka den här och så vidare. Men ni kan inte använda for each och map filter reduce. Då måste vi hitta ett sätt att göra det. Och här kommer JavaScript lite till räddning. För eftersom JavaScript är så flexibelt så tillåter språket att vi kan göra lite hacks kring det här. Det första man skulle kunna tänkas göra, och det här är ett anti-pattern, alltså det här är någonting ni, det fungerar jättebra men ni bör inte göra det. Vi kommer till det. Vi skulle kunna skriva så här. NodeList, det är den typen som vi får tillbaka. Då kan vi skriva nodelist.prototype.forEach equals array prototype for each. Vi tar alltså referensen från arrayens prototyp funktion for each och tilldelar till en ny i vår nodlista. Skriver vi den här raden överst i vårt program så kommer vi att kunna jobba med våra nodlistor framöver som om de vore arrayer. För helt plötsligt så har vi en for each, eller vi kan använda for each rättare sagt då på våra nodtyper. Varför är inte det där bra förslag att göra så? Ja, det är lite farligt att påverka inbyggda typer. Att liksom nodlistan är en inbyggd typ i webbläsaren. Om vi påverkar den så alla andra skript som kör samtidigt som vårt skript på den här webbsidan, de kommer också få den där påverkan då. De kommer också få tillgång till den här. Tänk er sen i nästa version av webbläsaren så kanske man har lagt till for each på nodlister och gjort det här på ett ännu bättre sätt än arrayens for each-lista. Ska jag stänga av den här annars så hör vi ingenting. Och helt plötsligt så sitter ni som har skrivit den här koden, då sitter ni på en annan version av for each än vad de som inte har gjort det här gör. Så att det är alltid farligt att påverka de interna
typerna i webbläsaren helt enkelt. Så undvik det. Men det fungerar jättebra. Ett bättre sätt är den översta här. Så att ni kan låna in den här funktionaliteten från ett annat objekt. Ni kan låna in den här funktionaliteten från, i det här fallet, arrayens prototyp. Och då skriver vi, ni kanske känner igen det här. Ni kan ha gjort lite så här på vissa uppgifter ibland, tror jag, i förra kursen utan att vara medvetna om vad ni har gjort kanske. Men array.prototype.forEach. Vi tar alltså den här funktionen som finns på arrayens prototyp. Och så anropar vi den med call. Och när vi anropar något med call på det här sättet, så som första parameter skickar vi med vad så att säga this ska peka på. Vilket scope ska vi köra den här på? Vad ska this peka på inuti forEach? Då tar vi vår lista med noder, vår nodlista. Den här kanske var p-tags då i förra exemplet. Så vi tar den här nodlistan, skickar in den till forEach och sen här där det står function node, där har vi då så att säga iteratorfunktionen precis som vanligt. På det här sättet så har vi helt enkelt lånat forEachen från arrayen. Så det går att göra i JavaScript. Mats har nämnt det här med arrow functions, va? I förra kursen en del. Det här är bara ett annat sätt att skriva den här övre på. Det får vissa implikationer och jag kommer återkomma till det. Vi kommer mer och mer att använda arrow functions i den här kursen. Jag kommer att introducera det sakta och så kommer vi börja vänja oss vid den syntaxen. Man kan också göra den här sista, alltså att ni gör om nodlistan till en array. Så ni tar och slicear helt enkelt nodlistan och tillbaka när ni anropar slice så får ni en array. Och sen är det en array istället för nodlista. Men jag skulle nog undvika det också. För att då kanske ni går miste om annan funktionalitet som kanske på sikt bara finns på nodlista och inte som finns på array då. Men det här är tyvärr lite bökigt att det vi får tillbaka är ingen array. Det är en nodlista och det behöver ni komma ihåg. Okej. Okay. Då ska vi gå över och titta på manipulation då av. Nu har vi tittat på, fram hit så har vi egentligen tittat på travestera eller vandra genom nodträdet, välja ut noder. Nu ska vi titta på hur vi kan manipulera noderna, hur vi kan ändra dem, påverka dem, lägga till, ta bort saker i den här. Alltså manipulera domen på något sätt. För det är ofta det ni behöver göra. Ta återigen det här to-do-list-exemplet. En användare skriver någonting i ett textfält och trycker enter. Då vill ni lägga till den här texten i en to-do-lista i en listelement. Liksom lägga till nya listelement hela tiden. Typisk uppgift. Då behöver ni ha möjligheten liksom att skjuta in listelement på något sätt. Och det finns möjlighet att göra det. Jag kommer inte exakt gå igenom alla i kodexempel för att det kommer ta för lång tid. Jag kommer däremot, jag kan visa det redan nu, till den här föreläsningen så finns det ett exempel som heter Bartboard. Jag ska bara gå dit till kursens webbplats. Den här föreläsningen, här finns ett demo som inspelat, Bartboard. Det är ett ganska långt, jag körde på föreläsningar tidigare, men det tar över, jag tror det är 1,5 timme eller någonting. Ett demo på 1,5 timme, så att det är i princip en föreläsning. Jag rekommenderar alla att efter den här föreläsningen titta på det demot. För där går jag igenom egentligen allting som jag tar upp på föreläsningen. Men jag gör det i praktiken så att man får se ett riktigt exempel. Det handlar helt enkelt om att Bart ska skriva på svarta tavlan vad han har gjort för felaktigheter den här dagen. Och där får vi in det här med eventhantering som kommer, men också domanipulation, att lägga till noder och sådär. Så titta på det. Det finns generellt sett ganska mycket demon i den här kursen som ni kan nyttja också. Så på föreläsningarna pratar jag lite mer övergripande om de här bitarna. Men för att manipulera domen, ni kan lägga till noder. Ni kan byta ut befintliga noder. Ni kan ta bort noder och ni kan göra kloner av noder. Den sista blir rätt så viktig. Alltså ni kan göra kopior av befintliga noder. Ni ser ju API-anropen här. Jag har append child till exempel.
Append child är ganska viktig för den använder ni i alla fall i början en hel del. Så ni har en befintlig nod som ni har valt ut. Ni har på något sätt hittat er nod. Sen kör ni append child på den och lägger till en ny nod inuti den här noden ni har hittat. Till exempel node kan vara en UL-tagg eller ett UL-element. Och så lägger ni till LI-element inuti UL-elementet. Då kommer de att läggas till sist och det var precis det vi ville göra i to-do-exemplet. Ni kan som sagt byta ut noder, ta bort noder. Ni ser lite API-anropen där, men det står också definierat i boken så jag kommer inte gå igenom dem jättenoga. Men för att kunna lägga till nya saker måste vi kunna skapa saker. Och skapa noder gör vi med de här API-anropen create element eller create text node. Där den övre skapar ett HTML-element och den undre skapar en tom textnod eller en textnod med text i helt enkelt. Och då ser vi ett exempel här. Först och främst new tag document create element p. Här vi skapar oss ett p-element. Vi skapar oss ett textelement som innehåller cool text. Vi tar den nya taggen, alltså p-taggen här uppe. Kör append child på new text. Vilket i praktiken betyder att vi tar den nya texten och lägger till inuti p-taggen. Så nu har vi ett p-element som innehåller en text. Sen tar jag mitt dokument. Jag letar upp en main div till exempel. Och så lägger jag till p-taggen sist i diven. De här översta här, de gör inte så himla mycket. Va? De bara skapar saker i minnet i princip. Men i och med att jag kör den sista raden här och lägger till någonting till dokumentet. När vår kod sen har returnerat så kommer vyn att ritas om för användaren. Och då kommer den där p-taggen att synas då. Så att det här kan man säga gör att vi skriver ut så att säga på i vyn för användaren så skriver vi ut den här p-taggen. Om det är som så att ni har stilat alla era p-taggar att de ska ha en viss färg, ja då kommer den att få den färgen. Så den kommer påverkas av alla CSS-regler som ni har satt. Den bara skjuts rakt in i dokumentet. Det finns vissa... Ni kommer att märka att om ni gör så här väldigt, väldigt mycket så blir det blir lätt mycket kod liksom, för att skapa HTML. Det finns lite shortcuts, genvägar för att göra det här. Om ni bara vill lägga till text till ett element så behöver ni inte skapa en textnod och sen köra append child utan ni kan använda en shorthand som är .textcontent. Så har ni er p-tagg skapad så kan ni bara skriva .textcontent och den text ni vill ha in i den här. Det där ersätter allt som fanns där tidigare, så stod det något tidigare så ersätter ni det. Kan man alltså nyttja om man vill skriva över de text som redan finns på sidan. Tänk att ni har en räknare som räknar hur många besökare som är inne just nu och tittar på er livestream. Då kan ni ha en p-tagg med det numret och sen så kan man bara ändra textcontent så fort det kommer till besökare så uppdateras liksom siffran på sidan. InnoHTML uppfanns av Microsoft för en herrans massa år sedan. Istället för att då skriva och skapa allting så kan man skapa noderna med text så här. Att ni bara skickar in HTML-text direkt och så översätts det här och skapas noder som sedan läggs till i domen. Så ni slipper köra create element till exempel. Så det där vi ser där nere, element inom HTML, PSUM text, det är i praktiken samma sak som vi gjorde här uppe. Så att skapa p-taggen, lägga till texten och så vidare. Men lite smidigare att göra sådär. Prestandamässigt brukar alltid någon fråga. Spelar ingen större roll. Den här är nog minst lika snabb som att skapa allting med JavaScript. Däremot så finns det vissa säkerhetsaspekter att tänka på här. Det är aldrig bra att skriva kod i strängar som sen ska parsas och bli kod som exekveras på något sätt. Det finns alltid risk, beroende på hur det här byggs upp, den här texten, att någon kan injicera elak kod som börjar exekvera på er sida. Vi kommer inte prata så mycket om det idag, men vi kommer prata om sådana saker senare. Rekommendationen är att försöka att inte använda InnoHTML.
överhuvudtaget. Ni får, men försök undvika den eftersom det finns vissa säkerhetsrisker. Den här är mycket säkrare, textcontent. Råkar ni skriva p-tagg där till exempel, om ni skriver den där texten där nere, då kommer de här mindre än och större än att ersättas med sina entiteter så att de kommer skrivas ut i webbläsaren. Vilket smidigt om man ska skriva kod till exempel då. Kanske man vill att de här skrivs ut. Men de kommer alltså inte att bli p-taggar utan den kommer skriva ut mindre än p i dokumentet. Ni kan givetvis jobba med attribut på era element. Jag bara säger det snabbt. Det är inga konstigheter. Ni har en get attribute och en set attribute och en remove attribute. Så vill ni lägga till en source på en image som ni ser där nere så går det jättebra. Ni skapar ert image element. Ni tar set attribute på source och talar om vad det här attributet ska bli. Det här kommer alltså bli en image-tagg med ett source-attribut. Source-attributet kommer att peka på image/picture.svg. Och när ni lägger till det här till dokumentet och sidan renderas, då kommer webbläsaren att hämta den här bilden och presentera den för användaren. Så ni kan alltså nyttja det här, ni kan lägga till image-taggar till dokumentet som dyker upp för användaren. Typexempel om ni gör någon sån här roller spinner, att ni har bilder, bildgalleri och så plekar ni på nästa så kan man jobba med sådana här saker om man vill. Det går att göra på andra sätt också. Bara så ni vet, ni kan lägga till attribut på det där sättet. Ni kan jobba med stilar direkt mot det här också. Vad tror ni jag tycker om att göra sådana här saker? Typ, ni ser den raden här. PID discover, style, lika med color och så vidare. Tycker jag om det där? Ledande fråga. Varför tycker inte jag om det där? Tycker ni om det där? Skrev ni mycket sån här kod i förra kursen när ni jobbade i HTML? Skrev ni mycket stilinformation inline? Eller vad la ni er stilinformation? Ja, förhoppningsvis så la ni den mesta av stilinformationen i CSS-filer, va? Och så länkar ni in CSS-filen. Men man kan ju skriva stilinformationen direkt på elementen på det här sättet, men det ska ni inte göra. Vi vill inte att ni inte gör det för att vi vill dela upp, va? Vi vill dela HTML, CSS och JavaScript. Vi vill separera de här bitarna så att man slipper gå in i HTML-elementet när man ska ändra färg på någonting. Det gör vi i CSS-filen och så vidare. Om ni gör en sån här grej, ni kan alltså sätta stilen direkt på nod. Om ni gör så där, ni hämtar en nod och så tar ni dess .style.color och tilldelar den en färg. Då blir det här resultatet i praktiken. Tittar ni i webbläsaren så kommer ni att se att den har fått en inline style satt. Ni vill inte det helst. Så undvik att använda den här inbyggda sättet att sätta stilar. Ni kommer också märka att de som skapade CSS en gång i tiden kanske inte var utvecklare på samma sätt som ni är vana vid. Ni skulle inte få för er, hoppas jag, att döpa en variabel till font-size i JavaScript, eller hur? För vad händer då? Funkar inte, va? Har ni en variabelnamn som står font-size så kommer det att tolkas som font-size. Som en aritmetisk operation. Det kommer inte fungera. Tyvärr i CSS så har man ju valt de här namnen. Ni känner igen dem, font size, margin left och så vidare. Men vi kan inte skriva node.style.font-size i JavaScript. Det kommer inte fungera. Så därför har man varit tvungen att camel casea de här edge casen i JavaScript. Så att det heter font och sen så versalt s för size då. Samma sak float. Det är ju reserverat i JavaScript. Så gör ni floatade layouter så får ni använda CSS float om ni ska använda det här sättet. Men ni ska inte använda det här sättet. Jag vill bara säga att det går. Det finns några fall. Till exempel ni ska animera någonting. Något som ska röra sig, flytta med musen, ni ska dra runt på någonting.
Då behöver ni till exempel ändra X och Y-värdet för det här ni drar runt. Om ni har kört en absolut positionering så behöver ni ändra X och Y-värdet. Då är det helt okej att ni gör det här i JavaScripten och liksom räknar på det här hela tiden. Men i alla andra fall så är det oftast lättare att bara lägga alla stilreglerna i CSS-filen. Och istället se till att jobba med klasser på, ja just det, kom fel, den. Jobba med klasser på era element istället. Som i det här fallet, jag hämtar ut Discovery-noden. Jag lägger till i någonting som heter ClassList så lägger jag till en klass. Det betyder att den kommer att läggas till på class-attributet på HTML-taggen. Och så lägger jag till JSChanged. Och i min CSS så ser jag till att ha en sån klass som heter JSChanged eller något liknande. Och när den här p-taggen får JSChanged så kommer webbläsaren att rendera om den så att den får samma egenskaper, den får rätt färg som den vill ha. Så att istället för att hålla på och skriva massa CSS-egenskaper direkt på noderna, skapa det här med klasser i CSS och jobba bara med klasserna. Okej, säg att ni vill återinföra en blinkande text till exempel som skiftar färg eller något sånt här hela tiden. Ja, då kan ni ha den här JSChanged. Om ni tar bort den så får p-taggen en färg. Lägger ni till den får den en annan. Så kan ni hålla på att ta bort och lägga till den här klassen med hjälp av JavaScript. Och så får ni en blinkande effekt. Förmodligen är det kanske inte en blinkande effekt ni är ute efter. Ni kanske vill göra någon form av toning. Någonting som tonar bort sådana här saker. Då kan ni göra det på det här sättet. Mycket av det där går att göra i CSS direkt också. Men i vissa fall kanske man väljer att göra det här med JavaScript. Ni vet om också va, att det går att ha flera klasser satta på samma attribut. De kommer ju få en hopslagning av de här klasserna. Då. Den här klasslistan är jättesmidig. Ni har add för att lägga till. Observera att det inte står set. Set indikerar att man sätter någonting. Då tar man bort det som fanns och så sätter man något nytt. Här står det add. Vilket betyder att den lägger till det här i listan av klasser som finns på den här noden. Ni kan också ta bort en ni kan ta bort remove på JSChange. Då kommer den att tas bort om den fanns. Fanns den inte så är den fortfarande borttagen. Men det kanske framförallt och någonting som man använder jQuery till jättemycket för. Det är att man kan använda något som heter toggle. Och toggle är just det här att ni togglar den. Finns den så tas den bort. Är den borttagen så läggs den till. Jättesmidigt om ni har någon form av grej. Ni vill klicka på en grej som ska fällas ner. Klickar ni på den igen så ska den fällas upp. Då kan ni liksom bara se till att varje klick bara togglar den här CSS-klassen så kommer ni få en animering på det. Ganska enkelt. Ni kan också använda contains för att få reda på om till exempel JSChanged finns i den här listan av klasser som är definierade på noden om man vill. Behöver testa det av någon anledning. Men ofta klarar man sig väldigt, väldigt bra på de tre första. Toggle är ofta därför man skulle vilja testa. För att man vill toggla någonting. Men då har vi den möjligheten istället. Om jag backar till den. Så är ju det här. Alltså, anledningen till att vi jobbar med det här. Det är för att vi vill separera de här lagren. För det förenklar för oss i slutändan om vi inte blandar massa HTML med CSS. Men då kommer ni att märka, om jag skriver så här. Det här är egentligen bara ett exempel på vad vi har gått igenom nu. Ni ser ganska tydligt vad det är. Ni ser att det är en lista som innehåller listelement och sen är det A-taggar i de här listelementen. Det ser ni va, bara genom att titta på det här. En del nickar glatt, men jag vet inte om ni ser det. Nej, troligtvis ser ni inte det direkt, för att det här är ganska bökig kod rent allmänt. Alltså det är svårt att överblicka, va? Okej, vi skapar oss en p-tagg. Vi lägger till post på p-taggen, klassen post. Sen skapar vi oss ett UL-element. Vi skapar oss två listelement. Vi lägger till en klass på det första listelementet som är active. Vi skapar oss ett A-element. Vi sätter ett href på A-elementet. Det är nu jag menar att ni kommer att få jobba lite. vi skapar en textnod med the first link.
Vi lägger till den i A1-elementet, vi skapar ett nytt AL-element och så vidare och så vidare. Och sen så lägger vi ihop allting och så till sist så har vi någonting jättefint. Men ni kommer att bli jätteirriterade när ni sitter och kodar det här. Dels så blandar ni HTML i JavaScript, för det här är ju i praktiken att skriva HTML i JavaScript fast på ett väldigt omständligt sätt. Det är inte skönt att koda HTML på det här sättet, det kan vi väl kanske konstatera, va? Mycket, mycket skönare är väl att koda HTML på det här sättet. För det här är vad vi tittade på förra sliden. Nu när ni tittar på det här så får ni ganska snabbt en överblick över vad det var jag pratade om. Att aha, vi har en p-tagg som innehåller en lista med två listelement där varje listelement innehåller en länk. Alltså det är ganska lätt att se det. Då finns det någonting som heter templates, och det är det här jag tycker ni ska jobba med i kursen så långt det går. Templates är helt enkelt att ni identifierar för min kod nu behöver HTML. Då kan ni välja att lägga den koden i en så kallad template. Den här templaten skriver ni vad ni vill i ett HTML-dokument. Helst inom head eller bodyn. Det spelar ingen roll var ni lägger den. När webbläsaren kommer till en template-tagg i HTML så kommer den bara ignorera allting som står där. Den kommer inte rendera ut någonting. Den hoppar över den. Den ignorerar allting som står där i. Så det här blir som en kommentar liksom för webbläsaren. Den hoppar över den. Det är ingen risk att den råkar skriva ut en lista här. Om det inte är en gammal webbläsare som inte har stöd för templates. Men det bryr vi oss inte om. Men sen kan ni med JavaScript fånga den här templaten. Ni kan skriva en query selector för att hämta post template här uppe. Då får ni en referens till template-noden. Sen här så skapar vi en klon av den här. Med en funktion som heter import node. Vi skickar in templatens content, templatens innehåll till den här. Och får tillbaka en klon av hela innehållet. Alltså en klon av p-taggen och allt som finns där under. Så genom att skriva de två raderna, eller främst den här mittenraden, så gjorde vi egentligen allting som görs på den här sidan. Men utifrån den här templaten i HTML. Det sista vi gör är att vi tar vår klon och så lägger vi till den någonstans på vår sida där den ska vara då. Där vi behöver just den här funktionaliteten eller den här HTML-koden. Så tre rader ersätter väldigt, väldigt mycket. Okej, ni måste skriva HTML-koden här också. Men det är oftast det lilla jobbet. För att skriva HTML-kod, det går oftast ganska lätt. Det här gör att ni kommer att göra fel. Ni kommer någonstans att råka missa någon append child. Och så blir det bara pannkaka av allting. Mycket, mycket mindre risk att skriva fel här. Templates introducerades, jag vet inte, för ett antal år sedan. Hyfsat bra stöd i webbläsarna. Som jag sagt tidigare, ni blir själva lite ansvariga för om ni ska skapa produktionsklara saker, att kontrollera stödet. Det här kan vara en sån sak som man bör vara lite uppmärksam på om man skapar något produktionsklart. Det finns massa andra sådana här så kallade template-motorer, masters, underscore templates, handlebar, pug och så vidare och så vidare och så vidare. Men nu har man det här standardiserade sättet att göra det på, och jag rekommenderar det i den här kursen att vi jobbar på det sättet. Det här kan vara väldigt abstrakt just nu, eftersom vi inte har kodat speciellt mycket. Så jag rekommenderar som sagt att ta er tiden nu sen att titta på mitt exempel efteråt, för att där realiserar jag ganska mycket av det jag har sagt här. De här bitarna jag har tagit nu, det är de viktigaste bitarna, de saker jag tycker är viktigast att veta kring domen. Därmed inte sagt att det finns jättemycket mer att säga. Givetvis finns det. Läs i boken också, till exempel. Men det här tycker jag är det viktiga. Och speciellt templates, selectors API:et, det här query selector. Tillsammans med templates kommer ni jättelångt på. De andra sakerna är lite kuriosa. Sånt ni kommer stöta på. Med det så kommer vi ta en liten rast på 5 minuter. Så det blir en kort bensträckare idag. För vi har ganska mycket att gå igenom även efter resten. Som sagt, det är en liten korvstoppningsföreläsning det här. Men det är en jobbig sak att ta sig över i kursen. Men jag hoppas ni gör det. Så 5 minuter, rast.
Vi släpper det här med att hantera domen för nu. Givetvis så kommer vi att behöva baka ihop allt det här till en stor liksom, tårta så småningom. Men det är lite det som de här inspelade demorna är till för. Och som sagt, vi har ganska många. Och vi har ganska långa. Jag har vissa som är upp mot 2 timmar långa. För att liksom verkligen kunna ta det här i lugn och ro. Då ska vi titta på det här med eventdriven programmering. Det här är ett lite nytt tankesätt nu gentemot hur ni har kodat hittills. När ni har skrivit kod så har ni skrivit kod som där era program på något sätt bara körs sekventiellt uppifrån och ner. Ni kan liksom börja i app.js och sen kan ni följa hela liksom kodexekveringen igenom och sen avslutas programmet och så är det färdigt, eller hur? Alltså, tänk er det här kortspelet liksom, som ett exempel. Det startar, det kör en omgång kort och sen avslutas och så är det färdigt. Och så får ni köra om det igen om ni vill spela en gång till. När det kommer till webben nu så är det som jag sagt tidigare att vi måste börja reagera på händelser som användarna gör. Mycket av den kod vi skriver blir hela tiden en reaktion på saker som användarna gör. Vi kan ta den här exempelsajten här som påminner om något helt annat och tänka på vad som kan hända här. Man kanske klickar på någon knapp eller klickar på den här jordgloben här uppe. Och när man gör det så ska delar av er kod exekveras. Det är inte som så att när man klickar på och ska dela sin statusuppdatering så körs hela ert program liksom och sen är det färdigt. Utan det är snarare som så att en liten del av ert program behöver exekveras. Vi kommer inse att det också behöver hända saker i bakgrunden här. Den här siffran som indikerar olästa meddelanden eller vad det kan tänkas vara behöver ju kunna uppdateras allt eftersom det händer saker. Så vi har inte längre det här liksom programflödet med start och stopp utan det är snarare som så att vår applikation är igång hela tiden. Den bara ligger och liksom lyssnar och sen så fort det händer någonting så exekveras den koden som gör det. Vilket gör att när vi tittar på vår kod så småningom så kommer vi inte kunna säga exakt i vilken ordning allting körs. För det där kan bero väldigt mycket på vad användaren gör. I vissa fall så körs det här först och i andra fall så körs det här. Det är det här lite som är eventdriven programmering. Att vi reagerar på händelser, vi reagerar på event. Event är ju det engelska ordet för händelser. Jag kommer säkert att säga väldigt svengelska saker. Jag kommer inte att säga händelse. Hela tiden. Jag kommer nog ofta att säga event. Att vi reagerar på ett event. Till exempel. Jag har valt att dela upp. Det här kan man dela upp på massvis med olika sätt. Men bara för att få belysa så har jag valt att dela upp eventen eller händelserna i 3 olika grupper då, som ni kommer att åka ut för. Jag har valt att kalla dem användarinitierade event. Alltså det är händelser som triggas av användaren på något sätt. Användaren för musknappen, scrollar, klickar, skriver på tangentbordet, startar webbkameran, vad som helst. Alltså saker som användaren på något sätt initierar. Browser initialized eller webbläsare initierade händelser. Det är sådant som webbläsaren liksom talar om för oss. Det kan vara timers till exempel. Vi sätter en timer till webbläsaren som säger påminn mig om 3 sekunder. Om 3 sekunder kommer browsern eller webbläsaren att säga till er. Hopp, nu påminner jag er. Nu har det gått 3 sekunder. Det kan vara att en sida har laddat färdigt. Det kan vara att domen har påverkats. För ni kan lyssna på sådana saker också. Alltså att kanske flera olika program här som snurrar. Och då kan ni lyssna på förändringar i domen och reagera på dem. När man kör de här append child till exempel. Så kan ni få reda på att nu gjorde någon append child. I det här elementet. Det är jättevanligt att ni kommer att jobba med dem. I alla fall inte i den här kursen. Men det finns den möjligheten. Och sen har jag också valt att bryta ut nätverks. Även om nätverket är en del av webbläsaren. Så har jag ändå valt att lägga dem vid sidorna. Så att ett visst innehåll har blivit laddat. Ni kanske har begärt att få ladda en bild från servern. Eller begärt att få ladda textinnehåll från en databas på servern. Då kan webbläsaren säga till att. Ja, nu är jag färdig. Nu är innehållet laddat. Ni vill liksom inte skriva kod som stannar och väntar. Man kan ju tänka sig att ni ska hämta data från servern och det där tar 2 sekunder att hämta den datan.
Då vill ni inte att hela er applikation bara stannar och väntar på att datan kommer, utan ni vill att applikationen fortsätter att fungera, och när väl datan kommer så fylls det på. Mycket mer om det sen, för det är en jätteviktig del i hela JavaScript-programmeringen, både på klient och server. Okej, först och främst vill jag bara visa det här för att ni inte ska göra det här, om ni har sett det här tidigare. Det här kan man se i lite exempel på nätet och i gammal litteratur och sådär. Okej, vi har en länk, och när man klickar på länken så ska någon kod köras. Det är ett ganska liksom... Det är bra ur den synpunkten att jag tror att de flesta av er som läser koden här förstår ungefär vad som händer. Om man kan lite JavaScript så kan man nästan lista ut att aha, när någon klickar på länken då kör vi funktionen do something och exekverar den koden. Så visst, det är bra ur det perspektivet. Varför är det här dåligt då? Jag har tjatat nu så många gånger den här föreläsningen. Det blir väl som style-elementet att man har JavaScript i koden. Det blir precis som med style-elementet att vi blandar in JavaScript-kod i HTML-dokumentet. Det är exakt som att skriva style lika med någonting i det här fallet. Och faktiskt ännu lite värre kanske. För det finns vissa prestanda delar att ta hänsyn till här när vi skriver kod på det här sättet, att webbläsaren måste dra igång en separat JavaScript-tolk för att tolka den här texten och översätta det till JavaScript och sen exekvera den. Så ur ett standardperspektiv så är det inte lysande, men det är speciellt inte lysande ur ett separationsperspektiv, att vi vill dela på vår JavaScript, HTML och CSS. Nu mixar vi helt plötsligt och ni kan sitta och klia ett hår varför saker och ting inte gör som ni vill, och så går ni och tittar i HTML-koden och så är det någon som har skrivit JavaScript-kod inline i era element. Då blir ni inte så glada. Ni ska aldrig göra så. Vi ska göra det här på annat sätt och vi ska hela tiden jobba i våra JavaScript-filer. Och här är till exempel hur man kan göra det här då istället. Första raden hämtar ut ett A-element med idet the A-tag. Väldigt kreativt. Så vi hämtar ut A-elementet och sen händer all magi på nästa rad. Vi på det här A-elementet så gör vi något som heter add event listener. Lägg till en händelsehanterare om vi översätter det. En händelsehanterare är någonting som exekveras när en händelse sker. Vi talar helt enkelt om till, kan se det som att vi talar om till A-taggen att okej, när någonting sker med dig så exekvera det som står som andra argument här. Så det andra argumentet, det är en referens till en funktion, och vi har funktionen här nere, den bara loggar någonting. En helt vanlig funktion, button clicked, som loggar ut you clicked the link. Så vi talar om med event listener att när någon klickar, nyckelordet klick, som första attribut. När någonting klickar på dig, kör funktionen button clicked. Så det, i mångt och mycket så är det vi har här uppe. Fast det är ett lite snyggare sätt att göra det på. För vi gör det i koden som finns i bakgrunden. Nyckelordet klick här. Det betyder helt enkelt ett musklick, eller ett klick med musknappen. Vi vet inte om det är höger eller vänster. Klicket betyder att man trycker ner och släpper upp. Det betyder att det också finns nyckelord för mouse down, mouse up. Så att man kan ta reda på när någon håller nere musknappen eller släpper upp musknappen eller double click. Eller det finns massvis med nyckelord. Vi kan inte lära oss alla utantill. Det viktiga är att ni kan fundera, aha, men användaren kan ju scrolla med mushjulet. Kan det finnas något sätt att jag kan ta reda på om användaren scrollar med mushjulet, så får man slå upp det och se hur man hanterar just det, den händelsen. Men klick är en så extremt vanlig händelse, så den kommer att sitta, för den kommer ni använda hela tiden. Det är nästan det ni gör mest och reagerar på när användaren klickar på saker. Så när användaren klickar så körs funktionen button clicked. Mitten exempel är egentligen samma sak, men vi har optimerat lite. Så istället för att skriva en separat funktion så skapar vi en anonym funktion. Och den anonyma funktionen skickar vi som en parameter på det här sättet.
Känner ni igen den formen att skriva på? Jag minns knappt om vi gjorde det speciellt mycket i förra kursen. Det är egentligen bara att vi lägger den anonyma funktionen här som ett sista eller andra argument till den här event-lyssna-funktionen. Vi skickar in den. Så de här två är ju likvärdiga i det. I tredje fallet så tar jag och förenklar det ytterligare och använder en arrow function istället för en anonym funktion. Får spara ytterligare några tecken egentligen, va? Plus att det gör en lite annan sak som jag får komma in på senare också när man använder arrow functions. Men det här utvecklas till det översta där. Så att det är bara ett kortare sätt att skriva på. Som sagt, det kommer sakta men säkert att introducera arrow functions här. Jag fick lite fråga här i live eller på Slack också där. Så jag tar dem lite senare tror jag. För att summera upp föreläsningen kan vi ta dem. Ni kan lägga till lyssnare och det är det ni kommer att göra oftast. Ibland kan det dock finnas anledning till att ni också vill ta bort en lyssnare och jag vill egentligen bara att ni vet om att ni kan ta bort lyssnare. Remove event listener. Ganska självklart API-anrop. Enda ni måste tänka på är att som andra parameter här måste man skicka med referensen till den funktion man använde när man satte det här en gång i tiden. Vilket gör att ni kan inte skicka med en anonym funktion för då kan ni inte referera tillbaka till den. Så antingen så gör ni som första exemplet jag visade på förra sliden att ni har funktionen separat. Eller så kan man använda något som heter named function expressions. Ni kan faktiskt skriva på det här sättet, det ser lite knasigt ut, men ni kan skriva function, ge den ett namn och skicka in den direkt på det där sättet. Då kan ni senare komma åt den här button clicked på det här sättet. Litet så edge case, ni behöver inte, lägg inte för mycket energi på det nu. Utan det jag vill att ni vet med den här sliden är att det går att ta bort händelsehanterare om ni behöver göra det. Ja, då ska jag försöka mig på att rita lite, strax i alla fall. Det här är en sån här grej som kan vara lite knepig i början, men jag vill bara introducera den också så att ni får en liten känsla för det. Tänk er den här ni ser trädet framför er. Vi har en body som innehåller en div-tagg och i div-taggen finns det två p-taggar. Och i den sista p-taggen ligger en a-tagg. Och den vill vi koppla en händelsehanterare på, eller vi har kopplat en händelsehanterare på den. Titta inte så mycket på koden just nu. Så, nu ska jag rita faktiskt lite. Tyvärr har jag inte fått igång den där. Wacomen här ännu, så jag hoppas att ni kommer att se på den där kameran, men det ser nog ganska så tydligt, syns nog ganska tydligt. Så att vad jag gör är att jag här väljer att skapa en händelsehanterare på den här A-taggen. Så jag talar om, precis som vi gjorde på förra sliden, att på klick på den här A-taggen så ska den reagera på en händelse. Vad webbläsaren då gör när vi klickar, när användaren sedan klickar på den här taggen, då kommer det att initiera en sekvens i webbläsaren och webbläsaren börjar att gå och vandra i det här trädet för att se om det finns händelsehanterare anslutna till den här A-taggen. Och då börjar den här uppe på bodyn. Så börjar den titta där. Finns det en händelsehanterare på bodyn? Alltså någon som har tagit add event listener på body-elementet? Nej, i vårt fall gjorde det inte det för vi hade lagt den på A-taggen. Då fortsätter den ner till div-taggen och tittar där om det finns en eventhanterare ansluten. Det gör det inte. Så fortsätter den ner här till p-taggen och så småningom kommer den ner på a-taggen. Och då kan man ju tänka sig att nu hittar den det här.
Men observera hur jag har skrivit ringarna och var jag har satt den här händelsehanteraren. Jag satte medvetet händelsehanteraren på högersidan på den här. För det finns nämligen två faser i den här letandet. Den här heter capture. Capture-fasen kallar man det här. Och sen finns det något som heter bubble-fasen. Bubbelfasen. Bubble är lite mer logiskt, va? För att den går uppåt precis som en bubbla, så att den är ganska enkel. Men det betyder att när webbläsaren har gått och letat här så kommer den att fortsätta, och då kommer den, eftersom det inte finns fler element under här nu, så kommer den att gå och titta på den här sidan och se, finns det ett eventlyssnare satt på bubbelfasen? Ja, det gjorde det. Och då kommer den att exekvera koden här. Sen när den koden har exekverat så fortsätter den här upp på p-taggen och se om det fanns någon eventhanterare satt där. Div-taggen. Och sen sist men inte minst på body-taggen. Sådär. Så den kommer liksom att leta igenom och se om det finns eventhanterare satta. Och varför är det här viktigt att känna till då? Jo, för det kan vara som så att ni hade satt er eventlyssnare här nere på A-taggen. Men någon annan har kopplat en eventlyssnare uppe på div-taggen. På capture-fasen. Inte nog med att den körs före er, vilket kan i vissa fall vara viktigt att ordningen som koden exekveras. Den körs före er, men det går till och med att stoppa den här liksom fasen och säga nej, nu är vi färdiga, nu gör vi inte mer. Och det gör man genom ett API-anrop som heter stop propagation. Det syns knappt där. Om Mats eller John byter tillbaks lite till kodvyn här, ska vi se. Jag tror att ni ser på campus nämligen. Om vi tittar på den här koden, det syns lite så här funky, men jag hoppas det går. Så har vi lagt en eventlyssnare på klick på A-taggen. Observera här att den funktionen som ni skickar in till eventlyssnaren, den kommer att få ett argument här. Eller den har en parameter event som kommer att fyllas på med ett argument. Och det är webbläsaren som lägger till det. Så att när er kod körs här inne så kommer event att vara en massa information som webbläsaren har gett till er. Till exempel vilken musknapp, var fanns muspekaren när användaren klickade. Och så vidare och så vidare. Så information som kan vara bra att ha för er. På den här så kan man köra ett metodanrop som heter stop propagation. Om vi i vår kod skulle välja att göra det här så kommer vi att se till att hindra webbläsaren från att efter det att vår kod har kört så kommer den här bubblefasen avbrytas och ingen annan mer kod kommer att köras. Så ni kan alltså, om ni vill, manipulera hur och vilka eventlyssnare som körs. Framförallt så är det viktigt att känna till att om jag sätter en eventhanterare, eller vill, säga att jag vill lyssna på om någon klickar på A-taggen, så behöver jag alltså inte sätta eventlyssnaren på A-taggen. Jag kan sätta den på P-taggen. Div-taggen eller body-taggen, alltså vilket av de här föräldrarelementen som helst och ändå få reda på när någon klickar på ett barnelement till mig. På vänster sida, då, varför måste man köra på höger sida då också, tänker jag, om man går igenom vänster sida? Nej, precis. Den kollar dubbelt så att säga. Den kollar först vänstersidan så att säga, kollar capture-fasen hela vägen ner. Sen vänder den och så går den hela vägen upp igen. Kan finnas vissa liksom poänger med det. Att man kan se till att lite beroende på så kan man fånga de här elementen eller fånga de här händelserna lite olika. Nu har jag inget jättebra exempel som jag kommer på med just det, men i vissa fall kan det faktiskt vara viktigt. Men om det är någonting jag vill att ni kommer ihåg kring det här, tänk på att det finns de här två faserna och framförallt tänk på att vi behöver alltså inte sätta händelsehanteraren på det elementet som användaren klickar på, utan det kan vara någonting ovanför i domen som man kan sätta händelsen på.
Wow. Nej. Upp hela vägen och ner igen. Så. Ja. Tänker nu att ni tänker att den här P-taggen har 8 A-taggar i sig. Och så väljer ni att sätta händelselyssnaren på P-taggen istället för A-taggarna. Då kan det vara väldigt viktigt att kunna ta reda på vad var det egentligen som användaren klickade på här nu då. Eller säg att ni hade 8 A-taggar och ni har satt en händelselyssnare på varje A-tagg. När den koden exekveras så är det jätteviktigt att ni vet vad var det som egentligen kördes här. Vad var det liksom, vilken A-tagg klickar användaren på egentligen? Då kan vi ta reda på det här på lite olika sätt. Här har jag satt en enkel händelsehanterare på en A-tagg. Och då ser ni i det här fallet lite olika sätt att ta reda på vad man har klickat på. Det enkla sättet här är ju att använda referensen A. För det är A utanför och A innanför. Vi kan ju komma åt A utanför med hjälp av closures, va? Så den inre funktionen kommer åt det yttre skopets A-tagg. Eller referens. Men den är faktiskt samma sak som om vi skulle skriva this här inuti. Skriver vi this inuti eventlyssnarfunktionen där. Så kommer den att ge oss A-taggens referens eller referensen till A-noden. Och det kan ställa till det lite. För tänk er att den här koden ligger inuti en klass som ni har skrivit. Och så skriver ni this.någonting. Då förväntar ni att this.någonting refererar till er instans som ni har skapat med new en gång i tiden. Men det gör det alltså inte för att det är A som äger den här funktionen så att säga. Det är A som anropar funktionen i framtiden. Och då är det också så att this refererar tillbaka till A. Vilket blev väldigt, väldigt märkligt i många sammanhang. Så jag skulle väl undvika att använda this här inuti för att komma åt just A-noden i det här fallet. Då är det bättre att antingen gå via den här eventinformationen vi fick och skriva event.target. Alternativt, som jag sa, använda A. Men kanske undvika this. För, nu har jag ingen bild på det, men om ni istället skriver den här biten som en arrow function. Alltså skriver event och pil för att exekvera den här koden. Eftersom det är en arrow function så kommer vi ha annat sätt att binda this. Och då kommer helt plötsligt this att peka på det som this pekar på här utanför. Som troligtvis då är objekt eller vad ni nu väljer att ha där utanför. Om ni har en klass till exempel. Så ni får alltså inte samma funktion på this här inuti om ni använder en anonym funktion som om ni använder en arrow function. Där jag väl skulle vilja säga att arrow function funktionaliteten kanske är mer logisk. Så det är därför man har lagt till det med arrow functions nu då. Det här kommer jag prata ganska mycket om i mina demon. Det är väldigt, alltså till exempel har vi ett memory demo. Ni ska skriva ett memory spel där man spelar memory, vänder brickor helt enkelt. Det är jätteviktigt att man vet vilken bricka användaren klickar på. Annars vet man liksom inte vilken bricka man ska vända, va? Om ni har en varukorg och man ska ta bort varor så är det väldigt viktigt att veta vilken vara klickar användaren på. Vi kan liksom inte chansa vilken vara vi ska ta bort. Så att hela tiden så behöver ni kunna veta vad användaren har klickat på. Och bästa sättet är att komma åt det via event.target skulle jag nog ändå säga. Då vet ni liksom vad ni får. Oberoende av yttre omständigheter. Mycket kaffe har ni druckit idag. Det här skulle vi behöva mycket kaffe till, tror jag. Vad tycker ni om closures? Är ni med på konceptet där? Att det här med inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabler och så vidare. Även efter det att den har returnerat.
Det är ju ett koncept vi pratar om i 021. Jag ska bara, var inte, gråt inte om ni inte hänger med på detta just nu. Ni kan väl ha som ett mål att det vore trevligt att kunna hänga med på det här om ni tittar på det lite långsamt med papper och penna. För det är jäkligt bökigt. Det här är en sån här riktig mind wrapper grej när det kommer till JavaScript. Jag bara tar det orienterande. Sen är jag ganska övertygad om att jag har exempel på detta även i den här memory-demot så att ni kan få det liksom lite långsammare. För jag tror det först där det här blir ett litet problem beroende på hur man gör det där. Vi har en div-tagg innehållande 4 stycken A-länkar, A-taggar. Jag väljer att hämta alla dessa A-taggar med Query Selector All. Alltså jag hämtar ut alla, jag får dem i en nodlista. Eftersom det är en nodlista så väljer jag att inte använda for each utan jag itererar det här som en vanlig array med en for loop, iterator 9. Jag börjar på 0, går längden och så vidare. Så jag går igenom de här uppifrån och ner. Jag börjar med den första. På varje sån här nu så sätter jag A-tags i add event listener. Jag lägger alltså en lyssnare på varje A-tag i loopen här nu. Så när man klickar på den så exekveras den här funktionen här inne. Så jag lägger en sån lyssnare på varje A-tag. Där jag skriver ut att man klickade på en viss länk. Jag skriver ut dess text content. Och jag skriver ut event target text content också. Då, bara för att bevisa, det här är bara för att visa att this och event.target är samma. Kanske ni inte ska använda this som jag sa då. Men då får vi en konstig grej här. När jag sen klickar på den andra länken så kommer den här och skriva ut en 4. När jag klickar på den första länken så skriver den ut en 4. När jag klickar på den tredje länken skriver den ut en 4. Varför gör den det? I är ju 0, 1, 2, 3. Men varför skriver den ut en 4? Det låter ju lite skumt, va? Är det inget som skiljer A-länkarna åt? Nej. Problemet är closures, eller problemet, anledningen är hur closures fungerar. Den här i här inne, den binds till i, för den här i ligger inuti en funktion. Ska jag våga mig på att rita den? Jag gör det. Så vi ser hur det går. Oj, då måste jag sudda. Åh, vad jag vill ha igång Wacom, men det blir så mycket lättare när man kan rita. Då ska vi se om det här syns. Ja, det syns knappt. Ah, ja. Vi testar. Det här. Det är den inre funktionen. Den inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabler efter det att den yttre funktionen har returnerat. Så i här inuti den funktionen kommer åt i utanför funktionen. Men då måste vi börja tänka att det här körs, alla de här funktionerna de kopplas här uppe. Om vi ska fortsätta som innan så kopplas de så här. De sätts liksom i vänthanterare där. Sen returnerar vår kod och allt är slut. Sen en evighet senare så kommer användaren att klicka på länken. För 3 sekunder är en evighet när det kommer till programmering. Liksom. Så användaren klickar på den andra länken här uppe, klick. Då börjar den här koden exekveras här. Och vad är i då? Jo, då är i 4, va? För att den här loopen har ju gått slut för länge sedan. Och den stannade när i var 4. Så att när den här yttre funktionen returnerades så småningom eller avslutades, då var i 4. Och därför kommer alltid i att vara 4 här inuti. Det här är ett sånt klassiskt problem som man kan råka ut för kring closures och loopar på det här sättet. Just när saker och ting inte kör synkront. För ni måste hela tiden tänka på att den kod jag har ringat in här. Vi kan gå tillbaka till den andra bilden. Den koden, den körs alltid långt senare än den andra. Vilket då ställer till. Jag har en fiddle på det här. Som ni kan testa om ni vill labba med det här bara för att se hur det funkar.
Så det är bara att använda den länken. Jag visar en enkel lösning på att slippa det här. Och det är att istället för att använda en for loop så använder ni en for each. Då kommer liksom allting att bli rätt. För problemet är att det går att lösa det med en for loop också, men det blir fruktansvärt krångligt har jag konstaterat när jag har försökt förklara det för. Så att vi har undvikit det den här gången. Men vad jag gör istället här är att jag anropar for each istället för att göra en for loop. Och gör jag det så kommer vi undvika de här problemen. För då får jag, och nu markerar jag här, jag får en yttre funktion och jag får en inre funktion. Och den inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabeluppsättning efter att den yttre funktionen har returnerat. Och det skapas en ny funktion för varje for each loop här. Så att vi får 4 stycken yttre funktioner och 4 stycken inre funktioner. Lite slöseri, lite mer minne, men vi undviker alla problem. Jag har inget i här, men det går att, det var det jag stod precis och funderade på. Ni kan få fram for each-en här. Jag har bara skrivit A här. Om ni skriver A, i, så tror jag att det andra parametern till iteratorfunktionen är iteratorn, alltså 0, 1, 2, 3, 4. Så jag insåg det precis att jag kanske borde haft med den. Men hade ni gjort så så hade det fortfarande fungerat eftersom ni får 4 separata i. Ni får ett i för varje inre funktion. Så ni får ta mig på ordet. Eller så får ni testa den på den här länken. För jag tror att jag kan ha gjort det där. Oj, nu backar jag långt. Okej. Vi går fram dit. Tänk er nu att ni ska skriva Minesweeper i webbläsaren. Det brukar alltid vara några som vill göra till sista projektet. Känner ni igen Minesweeper? Nu är ni så många som sitter på Windows, så då antar jag att ni gör det. Alltså det här klassiska. MS-röj heter det va, i Windows-sammanhang. Alltså att ni har ett minfält och så ska man klicka. Och så gäller det att missa minerna och så får man lite ledtrådar och sådär. Det passar jättebra att göra det i den här kursen om man vill det. Ett sånt spel. Om vi tar den stora spelplanen där så säger att vi får 100 gånger 100 minor. Då landar vi på 10 000 va? 10 000 separata minor. Där varje mina då representeras av en A-tagg som användaren kan klicka på. Då loopar vi igenom de här 10 000 minorna och så sätter vi en eventhanterare på varje mina. Vad tror ni kommer att börja hända när ni börjar spela det här? Det kommer att gå långsamt. För även om den här eventhanteringen är rätt snabb i webbläsaren, så när ni sätter någonting 10 000 enskilda gånger och användaren klickar, då ska liksom det här, den ska gå och leta igenom alla de här elementen upp och ner och den ska, alltså det, ni kommer att märka att det går segt helt enkelt att köra det här spelet. Det går långsamt. Det är ingen bra idé att sätta så många eventhanterare. Det är helt okej att sätta ett par, tre stycken. Har ni en inköpslista i en varukorg? Helt okej att sätta en liksom eventhanterare per vara. Användaren kommer inte att köpa 10 000 varor ändå som ni presenterar. Så att det blir nog inga problem där. Men när man just börjar komma upp i spel och de här mängderna så är det inte speciellt smart att sätta en eventhanterare för varje spelbricka. Bättre är då att använda något som kallas eventdelegering eller eventdelegation. Man istället för att låta varje bricka hantera sin egen händelsehantering så delegerar man uppgiften till ett överliggande element. Och här kan ni tänka er domträdet då. Ni har alla de här A-länkarna som representerar minor eller brickor. Och ovanför dem så har ni troligtvis en div-tagg som alla de här ligger i. Och istället för att sätta på varje bricka så sätter ni det på div-taggen. Så ni sätter en händelsehanterare istället. Mycket, mycket smartare sätt att göra det på. Men då får ni ett problem. För klickar man på en bricka så körs koden i händelsehanteraren. Men hur tar ni reda på vad man klickade på då egentligen? Och det är det jag visar här. Vi har 4 länkar, precis som tidigare. Jag hämtar alla, men jag hämtar alla länkar. Det här är fel. Det ska stå Query Selector där. Det ska inte stå All.
Jag får ingen lista, jag får ett element tillbaka, så den är fel. På div-taggen här uppe så sätter jag en hanterare istället för alla. Och då kommer ni att se här att vi får lite olika, eller att vi kan komma åt de här A-taggarna på lite olika sätt. För det första så this här inne kommer att referera till div. Och div-taggen har vi inte så stor nytta av att få reda på. Vi vill ju få reda på någonting om A-taggen. Event.currentTarget, den har vi inte pratat om, men currentTarget, den ger samma sak som this, alltså den ger div-taggen det som på något sätt exekverar händelsehanteraren. Så den är vi inte heller intresserade av. Men ni kommer fortfarande att se att event.target, den ger oss liksom det nedersta elementet här som man har klickat på. Eller det som är närmast användaren så att säga. Om vi ser det som en liksom bortåtgående sådär. Eller längst ner i trädet. Så då kan vi skriva event.target och så kommer vi fortfarande åt rätt A-tagg. Så att därför är event.target ganska smart att använda. Men ni kommer gå på en mina. Ingen som tyckte det var kul? Nej. Ni kommer gå på en mina i det här. Och det är att tänk er att ni lägger inuti A-taggen så har ni också lagt en bild. En image-tagg. Då kommer image-taggen att vara event.target. Eftersom den ligger ännu längre ner i trädet. Så ni får det element som ligger längst ner. Och vill ni då ha A-taggen och ni får image-taggen. Tänk att istället för the first link så ligger det en bild på en mina här. Så klickar man. Då är det i.target refererat till bilden. Hur gör ni då för att få reda på A-taggen, tror ni? Har ni något klurigt sätt att göra? Precis. I event.target.parentNode. För parent node, då går ni upp ett steg i det här trädet. Och då, det är alltid riskfritt att gå uppåt. Ni kommer liksom rätt. Ni kan inte komma fel. Det finns inga textnoder som ställer till det för det där om ni går uppåt i trädet. Så att genom att skriva event.target.parentNode så kommer ni åt A-taggen. Jättemånga brukar ha problem med det i vissa av labbarna här framöver. Så tänk på det. Oh. Åh, jag har så mycket kvar. Ja, härligt. Det här är en sak också som hänger ihop lite till det här då. Nu ska vi se här vad vi gör bara. För den här tror inte jag körde i höstas. Den har jag lagt till i efterhand så jag har knappt hunnit kolla på den. Men... Vi har den här something, det är bara en liksom ett yttre scope på något sätt. Och sen kopplar vi två stycken händelshanterare, onclick 1 och onclick 2. Och vi kopplar dem på this. What? Jag måste kolla. Vad är det jag gör här egentligen? Jo, ja. Det här är ju en, herregud, att jag inte tittar. Titta vad bra det är att skriva versaler på funktionsnamnen ibland, va? För då kan man påminnas lite om vad det här är. Det såg jag inte. Something står det där, så det där är ju en typ, va? Alltså en funktion vi förväntas anropas med new. Vi skapar new something här. Så då kommer vi att ha this inuti den här, kommer referera till det här objektet. Och på den här instansen av something så sätter vi onclick funktioner, eller vi skapar bara publika funktioner blir ju det här. Vi sätter ju inga event här, vi bara skapar en onclick 1 och en onclick 2 på vår instans eller på vår typ. Sen har jag ett element här som skickas in. Man kanske skickar in en A-tagg här, eller ett A-element. Och på det så sätter jag en eventlistnare på klick. Och sen skriver jag this.onclick1 för att jag vill att den här funktionen här ska exekveras när användaren klickar på när användaren klickar på länken. Återkommer till false här efteråt, det glömde jag säga innan. När nu användaren klickar på länken och vi testar att skriva this.name inuti den här funktionen. Så tycker vi ju då att this här borde referera till
this utanför här. Men då måste vi tänka på att this i det här fallet kommer att referera till elementet. Och elementet har ingen name och alltså kommer vi få undefined. Det var det här som var problemet att använda this inuti händelsehanterarna. Att this pekar inte riktigt på vad man tror. Vi tror att this.name är samma sak innanför som utanför, men det är det inte. Om vi vill få det här att bli samma sak så kan vi använda någonting som heter bind när vi skapar händelsehanteraren. Vad den kommer att göra är att den kommer att använda den här funktionen onClick2, men binda this inuti den funktionen till vad this är utanför funktionen. Så när vi skriver this.name här inuti, ja, då kommer vi att få rätt. Eller, och jag vet inte, det är jag inte riktigt förstår varför jag inte har med det exemplet. Eller ännu enklare är att vi använder en arrow-function här inne. Då kommer vi att få samma funktionalitet utan att vi behöver använda bind. Läs gärna lite om det här eller fundera lite på det här när ni börjar använda händelsehanterare i samband med att ni har egna typer. För det kommer ni att göra. Men det kommer lite längre fram. Så det här är också en sån här sak ni bara kan ha i bakhuvudet. Att this inuti händelsehanterare, det var någonting med det, så kan ni backtracka då. När ni nu tänker att ni har en A-tagg på sidan som har en href satt till en annan sida, aftonbladet.se eller whatever. Och så sätter ni en eventlyssnare på att man klickar på den här A-taggen och då ska ni exekvera lite kod. Vad tror ni händer när användaren klickar på länken? Jo, den kommer att ta användaren till aftonbladet.se, va? För att det är det länkar gör. De tar användaren till en annan sida. Men ni har ju skrivit kod nu som på något sätt ska hantera det här. Så att istället för att användaren skickas vidare så vill ni ta hand om och exekvera koden och bara göra det här själva. Då kan man använda någonting som heter prevent default. På det här eventinformationen eller det här objektet vi får in så kan vi skriva .prevent default. Vad det gör är att tala om för webbläsaren att nej, gör inte det du brukar göra i det här fallet. I've got this. Det kan vara att användaren fyller i ett formulär och klickar på submit och ni hanterar det här i bakgrunden. Då ska inte formuläret skickas till servern. Ni har tagit hand om det. I event.preventDefault så löser ni de problemen. Det här är en sån grej som är bra att ha med sig. Också för att ni kommer att åka på en mina redan på andra examinationsuppgiften kring det här. Så tänk lite på att varför funkar inte min applikation som jag tänkt mig när användaren skriver in någonting här och trycker på skicka så laddar sidan om. Ja, sidan laddas om. Alla era skript börjar om från noll igen. Så att när ni skriver koden vill ni liksom att användaren stannar kvar på sidan och så hanterar ni allting med kod istället. Event.prevent default. En specifikt event som inte är kopplat till vad användaren gör och som ni kommer att stå nytta av, det är timers. Jag ska inte säga mycket om dem. De funkar på samma sätt som add event listener i princip, fast de är ännu lite enklare. Ni har på window-objektet, det globala objektet i webbläsaren, så finns det en metod som heter setTimeout. Skriver ni setTimeout, skickar en funktion som en referens hit, eller en anonym funktion i det här fallet. Och sen som andra argument så anger ni en tidsangivelse. I det här fallet 3000 för 3000 millisekunder, alltså 3 sekunder. Det betyder att när ni har kört den koden, er kod har returnerat, så om ungefär 3 sekunder så kommer webbläsaren att se till att exekvera den här koden här inåt er. Så det här kan ni alltså nyttja i spel eller vad det kan tänkas vara. Att användaren har en viss tid på sig eller ni vill göra någonting med vissa intervall eller så här, va? Timers. Smidiga och ganska enkla. Ni kan stoppa en timer. Ni sparar undan referensen som kommer från setTimeout. Och så använder ni clearTimeout och skickar in referensen så stoppar ni den. Det kan ju vara som så att användaren har 15 minuter på sig innan man blir inaktiv på sin internetbank. Så räknar den ner liksom. Och sen så rör användaren på musen. Då vill ni ju liksom cleara den timeouten för då har användaren gjort någonting och börja om eller något sånt där.
Det är timeouter, det är de ni kommer använda mest. Väldigt mycket till och med. Det finns också intervall. Intervall är som en timeout som körs hela tiden. Alltså om ni sätter ett intervall på 3000 sådär, så kommer var tredje sekund så kommer någonting att exekveras i webbläsaren så här hela tiden. De är lite farliga. För tappar ni bort det här intervall-idet så kommer det liksom bara i bakgrunden att ligga och exekvera kod hela tiden. Ni måste tänka på att ta bort det när ni är färdiga, när ni inte har något intervall längre. Ni kanske ligger och hämtar saker från en server var tredje sekund. Och ni skulle bara göra det under en viss tid och sen skulle ni inte göra det mer, men ni glömde ta bort intervallet. Ja, och då kommer den att ligga och göra det här ändå var tredje sekund så länge användaren är inne på sidan, vilket kanske inte är jättebra alla gånger. Det är timers. Kommer vi att nyttja på många olika sätt i den här kursen. Nu har jag nästan det viktigaste kvar som inte jag kommer att prata om idag. Det är någonting som heter eventloopen eller eventkön. Som är central när det kommer till JavaScript, förstå JavaScript i webbläsaren. Greppar man tankarna kring eventkön så kommer ni att hänga med på jättemycket i den här kursen. För allting går genom den här kön. Ni kommer att greppa jättemycket i nästa kurs. För att den har en likadan kö när vi är i servern i Node. Det här är någonting som skiljer sig för er som har programmerat andra språk tidigare. Så det här är helt nytt. Det är ingenting troligtvis ni har i de språken ni är vana vid. Som Java eller C#. Det här bygger på att webbläsaren är lite speciell i många avseenden. Jag kommer inte att prata om det nu för vi är för trötta för det, utan jag tar det först på nästa föreläsning istället, så vi inleder med det så att vi är pigga och fräscha. Och då ska jag, förhoppningsvis har jag labbat igång den här, för det har varit kul att kunna rita lite också i den här loopen. Okej. Okay. Ni är svettiga också nu. Det var mycket att gå igenom idag. Jag vet det. Den här föreläsningen är lite korvstoppning som jag sa. Det är mycket API-anrop. Det är mycket liksom. Jag vill bara berätta vad ni har för möjligheter med det här. Så att när ni sen börjar koda så kan ni liksom börja reda ut det här. Och som sagt, mina exempel är nog livsnödvändiga för att befästa liksom det här. För att konkretisera det på något sätt. Så att man faktiskt får se kod och se saker hända i webbläsaren parallellt också. Så nu passar det jättebra. Och ta sig an den här Bartboard-exemplet som ni hittar på kursens webbplats. Och glöm inte det rent allmänt. Det kommer en peer instruction så småningom. Vi förväntar oss att ni också läser i boken. Ni läser de referenser som vi ger. Som finns under varje föreläsning. Så att ni liksom tittar och läser dem också parallellt. För det behövs. Jag säger inte allt på de här föreläsningarna. Det är det jag vill säga. Okej, nu börjar det mörkna ute. Känns ju sådär, klockan 3, men det är så det är. Då säger jag tack för idag, så ses vi imorgon på handledning eller nästa vecka. Tack!